Titta, vi fick sällskap. Hej. Hej, så roligt. Mm. Vad roligt att ha det här, Mariette. Ja, men tack, kul att vara här. Och tack för låten som alltså är den officiella Pride-låten. Ja, det är det. Fantastiskt att du fick göra den. Hur kom det sig? Jag fick en fråga från Pride att skriva den officiella Pride-låten och jag tänkte, oj, det där är svårt för jag brukar ju inte skriva till något speciellt så där. Tänkte, hur skriver man en Pride-låt? Men sen var den dag kommer på. Ja, så där, men sen var den dag i studio med Linnea Olsson och Fredrik Samson. Och vi satt och skrev tillsammans, hade feeling. Vi skrev till min EP då. Och så blev det en låt som heter My Revolution. Och sen när jag väl fick demon skickad till mig så kände jag bara att här är ju den. Här ja. Är den. My Revolution, är, den måste få bli den officiella Pride-låten. Om vi då tänker då på titeln My Revolution. Mm. Vilken revolution förstås? Vilken var din revolution i det här sammanhanget? Min, det handlar ju om att alla ska göra sin egna lilla eller stora revolution mot allt man inte är nöjd med. Och att våga sticka ut och ta för sig, våga vara sig själv. Och din revolution? Min största revolution måste ju ha varit när jag kom ut. Mm. Gymnasietid. Det är väl min hittills största revolution. Hur tänkte du inför den då? Nej, men det är ju jobbigt. Man tampas med känslor och tankar och vad ska andra tycka. Och så det är mycket som rör sig. Men sen beslutade jag att jag ville göra det. Och först för mina vänner. Och då gick det väldigt bra. De var så där väldigt förstående och bara välkomnade dig med den kärleken som man hoppas. Men det var lite annorlunda med familjen. Ja, det var det. Det var betydligt svårare med mamma och pappa. Vännerna var bara hur lugnt som helst. Men det visste vi redan. Vi älskar dig som du är. Mm. Men familjen var så där, också vad deras vänner ska tycka. Vad ska våra bekanta nu tycka när vår dotter är gay? De kommer ju lämna oss. Och sen fick jag bara började få massa kärlek från alla håll och även deras vänner och mormor. Jag älskar dig, Mariette. Första gången hon sa det till mig var i samband med det här. Och då förstod du mamma att okej, okay, då kanske vi får släppa sargen lite. Mm. Men du sa att dina vänner hade förstått det sedan innan, men så var det inte med dina föräldrar, eller för dem kom det som en chock. Ja, det kan man väl säga att det var. Det kan man säga att det är så viktigt också hur människor runt om reagerar, verkar det vara fortfarande. Och hur viktigt stödet då kan vara för föräldrar, eftersom en del föräldrar fortfarande tycker att det är så jobbigt. Mm. Att det är viktigt också att säga det. Det gör väl inget. Det är väl bra. Ja, exakt. Mm. Hur var förlåt, vad var frågan? Nej, det var mer ett konstaterande faktiskt. Att det är bra att säga det, kanske en uppmaning också. Ja, exakt. Ja. Men på vilket sätt då var det jobbigt mellan dig och dina föräldrar innan de också landade i att det här är ju faktiskt vår dotter som vi älskar innerligt i alla fall? Nej, men det var jobbigt på så sätt att vi, ja, de ville nästan inte veta av mig. Vad har vi gjort för fel? Och barnbarn då? Jag var själv 17-18 år så att jag hade inte riktigt kommit till barntänket. Nej, då. Det fanns andra saker. Ja, det fanns lite andra saker som man var fokuserad på då. Så att, det var de frågorna som de hade. Och det blev mycket tårar och mycket kramar. Och stå som tröstade min mamma. Och vägen tills idag då för dem? För det känns som att de hade en jobbigare komma ut process än vad du hade. Att komma ut som förälder till en person som är gay. Ja, men det är ju det. Jag har ju gått med tankarna så himla länge. Och när jag väl beslutade att komma ut så var jag ju redan liksom vän med mina känslor. Och de får reda på det som en chock, som du säger. Det tog ju betydligt längre tid. Jag skulle säga att det tog nästan 2 år innan vi kunde ha en normal relation. Men jag vill också säga att det har gjort så att vår relation är mycket, mycket starkare idag. För att vi har gråtit så mycket tillsammans och pratat liksom timmatal om det här. Jag har liksom tvingat dem att förstå. Jag var så här, Jag vet ju mer om kärlek och livet än vad ni vet, mamma och pappa. Så kändes det. Liksom att, ni har ju ingen koll, ni måste lära er. Så här funkar det. Så här kan det vara. Eller egentligen skulle kanske de lära mig det. Att så här kan det funka, Mariette. Det här är okej, det här är okej. Men det blev liksom en lite omvänd roll där. Men jag tänker att det ska vara så att det behöver oftast en kris för att man ska växa ihop verkligen och bli den där starka trion eller hur många familjemedlemmar man nu är. Mm. Ja, jag kan bara säga att jag är bara väldigt glad att jag gav dem tid och att vi nu har en bättre kontakt än någonsin. Det här med komma ut-processer, det skrivs böcker om det till exempel, till och med ska jag säga. Hur känns det, är din känsla att det är lättare att komma ut idag än vad det var för kanske 10 år sedan? Att det händer någonting i samhället? Alltså, det handlar fortfarande om liksom, en människa, en själ som ska komma ut. Men visst, jag
tycker väl att det har hänt saker absolut på senaste 10 åren. Och vi får ännu fler förebilder och ännu fler som vågar visa och ta steget ut. Och det blir inspiration för många andra än vilsna själar som jag själv var. Mm. Den här vilsna själen som du beskriver, det är ändå så att du klev ut i rampljuset ganska så snart. Mm. Jag tänker på Sikta mot stjärnorna till exempel. Mm. Ska vi titta på en liten stund? Ska vi det verkligen? Ja, jag tycker vi gör det. Maria. Ja. Okay. Håll i dig nu. Ja. Ja. Vem är du ska vara? Amanda Marshall. Här kommer Maria Karlsson som Amanda Marshall. Ja, hur känns det där? Det känns nästan som man ska hålla i handen lite. Åh, gud vad läskigt det var. Hur länge sedan jag kollade på det. Jag var 16 år här. Ja, jag var 16. Men det var ju superspännande. Allting med liksom peruk och kläder och liksom fick sitta i sminket med Agneta Sjödin. Det var ju stort som helst. Ja, jag förstår det. Men här ser du ju väldigt självsäker ut. Men när vi pratade tidigare så sa jag att när du var liten, för det var ju musikintresset började redan som liten flicka. Mm. Då var du väldigt blyg och ville ha mörkt i rummet om du skulle sjunga för vänner. Och... ja, så var det faktiskt. Jag började att sjunga på lite släktkalas. Så där. Och då ville jag alltid stå liksom bakom en dörr och sjunga. Jag var ändå så här, mamma, får jag sjunga? Ja, visst får du sjunga, men då får jag stå bakom dörren. Ja, men gör det då. Men den här tjejen som vi ser på bilden på här nu ser ju ganska modig ut. Ja, men hon är tuff alltså. Ja. Hon är ju coolare än vad jag är idag. Alltså. Hon är stentuff. Och det där är från Halmstad teater. Ett av mina första liksom, större scenuppträdande. Sjunger någon Alanis Morissette-låt. När kände du att det vände då? Att du gick från den där, att du inte längre behövde ha släkt i rummet till att du faktiskt kunde möta publik som du definitivt gjorde där vid Sikta mot stjärnorna? Ja, men det var nog bland mina första framträdande just på en stor scen. Då är det svårt, då kan jag liksom inte ha en skärm framför mig, utan då var jag tvingades. Men det var en period där i högstadiet, vi satt på fritidsgården och Mariette, kan du spela något? Absolut, men då måste vi släcka ner rummet. Så alla satt på fritidsgården i ett litet mörkt rum så här. Och jag bara, ja, men jag måste känna själv när jag ska börja den här låten. Så alla satt helt tysta i 20 sekunder och kände att nu vågar jag börja. Och så var det Tears in Heaven eller något sånt. Så det blev en fin så här stämning. Alla satt tillsammans i ett mörkt rum. Du. Och kontrasten då till Melodifestivalen, ja. Tänker jag då i år. Där var det ju, du bad inte om att min grej här nu är att det ska vara mörkt. Nej, det gjorde jag inte. Stor framgång blev det också. Ja, absolut. Jättekul. Vad har hänt sedan dess? Massa. Jag hade redan en plan att oavsett hur det går i Melodifestivalen så kommer jag fortsätta skriva låtar, släppa EP, ut och spela så mycket som det bara går i sommar. Så att den planen har funnits hela tiden. Så det är i princip det jag har gjort. Och såklart massa press och intervjuer, låtskrivande, övande. Fått ihop mitt nya grymma band som vi ska ut med i sommar. Så att mycket musik. Det ska bli kul att få... och komma ut och spela. Men just Melodifestivalen, det är ju en otroligt intensiv period där det nästan bara är att sätta sig på det där tåget och bara åka. Men du var en av, när vi träffades då så kom jag ihåg att du tog lifeis. Ja, just alla det. Alla tog selfies med dig. Du tog lifeis och bara så här, tittade ut mot himlen och försökte minnas. Ja. Eller försöka fånga stunden. Ja, men de bilderna finns ju kvar. Eller hur? Ja. De kan ju inte suddas bort. Man kan ju glömma dem. Men kommer du ihåg när du och jag stod där till exempel? Där ja, tittade uppe. Ut mot himlen. Det var jättefint. Det var inte världens bästa utsikt, men det var ändå vid minsten, eller hur? Mm. Men jag tänker så att du kanske har en mer samlad och närvarande bild och minne från Melodifestivalen. Mm. Ja, men jag försökte vara väldigt... jag hade mitt grymma team runt omkring mig och alla peppade mig och alla gjorde mig lugn också. Det var ett så himla kompisgäng som bara gled runt i... liksom, mellokorridorerna och bara hade jäkligt kul. Och det tror jag är viktigt. Och spela mycket i sommar. Jag tänker också, vi har ju en del kända andra musiker från Halmstad. Och du ska vara förband till 2 av de mest kända. Ja. Roxette. Ja. Yes. Ytterligare ett prestigeuppdrag. Ja, verkligen. Ja. Det känns ju stort som helst. Vilken ära att få öppna, värma upp scenen för
Per och Marie. Ja. Har du någon relation till dem sen innan? Nej, jag har träffat Per fåtal gånger. Jag har jobbat i studio mycket med Mats MP Persson. Ja, just det. Gyllene Tider. Ja, gitarristen. Ja, han är multikille i och för sig. Men han producerade min första platta. Han var med och skrev Listen to Your Heart, tror jag också. Den här det stora Roxette-hitten. It Must Have Been Love. Ja, klippa. Ja, det ser. Ja, det är fint. Ja, men varmt lycka till med det och hela, med hela sommarturnén. Men du får inte lämna oss än för att du ska framföra såklart Don't Stop Believing också. Ja, det gör jag gärna. Ska vi ta en live också kanske? Ska vi ta en live? Klart vi ska. Ja, det gör vi. Ja, alla.